i mun. William. Kan du säga jord? Jag får se nu. Kan du säga jord? William, säg jord. Inte jag kan säga jord. Jag får se. Nej. Jo. Du måste säga jord först. Jord. Säg jord. Nej. Säg jordgubbe. Jordgubbe. Inte jord. Jo. Nej. Vad heter det då? Säger man så varje gång? Ja. Spottar man så här mycket varje gång? Mhm. Kan du säga det en gång till utan att spotta då? Nej. Vad heter det då? Din shitunge. En kille. En stor kille, det är svar på allt. Jag är en stor kille och jag heter William. Gud vad du kladdar. Ja. Säg jordgubbe. Spottar jag när jag säger jordgubbe? Nej, det gör jag inte. Kolla. Jordgubbe. Kan du säga peace out? Peace out. Jag får se det. Vad är det för tecken man ska göra till då? Ska du göra någonting med fingrarna? Hur gör man peace out? Jag får se. Ja, vänta, du ska göra peace out först. Här peace. Det är peace. Och Vad är det mer? det är peace. Och sen säger man peace out. Där peace. Där peace. Mm. Jag får se. Säg hej då då. Hej då.